Forskningsläget kring digitala läromedel kan man se på lite olika sätt. Vi har ju en väldigt stark tradition av att använda fysiska läroböcker i skolan idag. Så det är lite svårt att säga forskningsläget kring digitala läromedel. Vi vet att i Sverige så används de inte så där jättemycket, och det har att göra med att det är kostsamt. Vi har en kanon som i varje ämne där man till exempel i matematik alltid har haft just den här matematikboken, och då använder man det. Så det är svårt att etablera ny mark för digitala läromedel och för edtech-branschen. Men jag tror att det kommer komma. I Danmark gör man ju bra arbete just för att klöja ny mark och subventionera digitala läromedel till exempel. När det gäller forskningsläget kring pedagogiska texter, där kan man ju se att om man säger ett multimodalt perspektiv, man tittar väldigt mycket på hur till exempel text och bild kombineras i analoga läromedel, så kan man ju se att där behövs det ju ett arbete kring den visuella representationen, för det kan ju ibland vara motstridigt. Men jag tror att man har kommit längre i just edtech-branschen med att förstå, eftersom man kommer oftast från medievärlden, när man har en större förståelse för hur man kombinerar olika teckensystem. Och finns det några områden som är mer användbara just inom digitala läromedel? Alltså där forskningen visar att det är mer positivt för vissa elever eller vissa grupper än andra? Ja, jag tror att just kombinationen och variationen speciellt har en betydelse för elevernas lärande. För vi vet ju att variation i undervisning har en positiv effekt på lärande. Så snarare variationen då, och då kanske med hjälp av rörlig bild eller ljud eller en kombination av dem, har en positiv effekt.